Du tittar på Real-TV. Jag heter Bernt Hermele och det är jag som är TV-chefen. Vi sänder direkt från SVT-studion. Här står jag med Sveriges viktigaste politiska reporter, KG Bergström. Hur känns det att ha ett sånt appetit? Okej, okay. Förlåt. Vad tycker du? Vem är Sveriges viktigaste politiska reporter? Ja, det finns ett antal. Det beror alldeles på hur man definierar. Jan Guillouans var en väldigt viktig politisk opinionsbildare. Det finns ett antal traditionella kommentatorer. Lena Melin ska jag vilja påstå att bland dem är den som har det största genomslaget. Anita Kratz har ju skrivit en bok, färsk bok om Reinfeldt, och där framgår ju att han är fullständigt fixerad vid dig. Vad har du för någon reflektion kring det? Jag blev väldigt förbluffad och förvånad över att han uppenbart såg mig som sitt främsta hatobjekt. Och kanske smickrad? Ja, jag kan väl säga det, att det är bättre att bli risad av en statsminister än att bli hyllad. Vad tyckte du om debatten, om du skulle recensera dem? Det var ju en väldig skillnad tycker jag jämfört med den partiledardebatt som var i Agenda i söndags. Då Mona Sahlin hade uppenbara problem, då jag tyckte att hon klarade sig ganska dåligt. Idag var hon på hugget på ett helt annat sätt. Det var uppenbart att duellformen gynnade henne mer. Hon var mycket mer taggad ikväll. Här kanske en korkad fråga eftersom du är part i mål, men hur viktig är egentligen sådana här tv-debatter? Är de inte rätt överskattade? Det kan jag inte bedöma. Jag kan bara säga att i det läge som båda befinner sig i, Mona Sahlin stukad efter reträtt under förra veckan, för henne var det väldigt viktigt att visa att hon klarar en debatt med statsministern. För statsministern så är det, med de opinionssiffror han har, de usla opinionssiffror han har, livsviktigt att ta sig in i debatten, att kunna övertyga väljarna. Det här är ju den stora chansen att tala till hundratusentals, kanske en halv miljon, jag vet inte hur mycket publik vi har, men det är en jättechans för politiker. Till slut en liten personlig fråga jag får ställa dig. Vilken valrörelseordning är det här? Jag gjorde min första valrörelse som politisk reporter 1985, men då hade jag då bevakat valrörelser i USA, presidentvalet där när jag var korrespondent. Så hur håller du ångan uppe? Jag är inte säga politik, men det finns andra värden i livet som kompletterar, och det är jag inte besatt. Som till exempel cowboy boots? Tennis, skogsröjning, historiestudier, sportkonsumtion. Till slut en sista fråga efter den sista. Hur fick du Ingvar Kamprad att ställa upp? Jag bearbetade honom i ett år och hade lite hjälp av två stycken som kände honom relativt väl och som har jobbat mycket med honom under senare år. Jag ska inte tala om vilka det är. Men du kan väl säga vilka? Nej, jag ska inte säga vilka det är, men utan dem hade det inte gått. Tyvärr är det så att han ger så få intervjuer, och har man inte någon personlig kontakt på något vis så lyckas det inte. Grattis, vi är avundsjuka allihopa. Stå kvar, vi ska göra så kallad av, är det okej? Okej. Du tittar på Real-TV, jag heter Bernt Hermele och det är jag som är TV-chef. Nu lämnar vi över till studion. Jonas!